Är det någon här eller? Ja, jag tre. Fyra. Nej. Två squads. Två människor. Två squads. Den är jättetaggad. Alltså diggen är skitbra. Jag älskar diggen. Jag med, när jag inte kraschar. Ja. Det brukar ju vara lite bättre då. Ja. Yeah. Vi kommer mot dig, Alex. Ja, där är mitt hus. Det bygger en mot dig också. Du får klara dig lite till. Ska bara låta ett annat hus bara. För 10 år, tror jag. Ja, det löser. Vi har knockan, så att... Oj, oj, oj! Nice, bro. Då blir det andra videor där med på din kanal. Ja, general. Så där ja. Får du 20 kills så kommer den på kanal. Okej. Du är tillbaka, hej på dig! Han hjälper sin polare nu. Nej, han är längst ner! Han hyrde sin polare, han har byggt ner. Ja, där nere! Snyggt! Kom och hjälp mig! Jag kommer att ligga. I'm a free man! Du tänkte bygga upp det, men jag var lika snabb att hoppa ner. Duktigt. Här i Norrland är vi bra på hoppa. Ursäkta. Ser du igen? Ja. Jag har två minis till dig. Gud så smält. Har någon en typ... medkit eller någon? Nej, inte jag. Bandage. Har jag... bandage. Ja, bandage. Det fungerar. Jag slänger ner det här i kuben där de var. Så får jag med mig en big shield till dig också. Oj. Och en double barrel om du vill ha det. Ja. Gud vad jag får saker serverade här. Det bara regna grejer. Så det ska vara. Jag kan inte ta upp bandagen. Vill han ta upp dem? Eller jag kan ta upp dem. Lite pistol. Någon som vill ha en heavy shotgun istället? Det här var trevligt, men ryggen kan ta den. Jag har en double. Lägger den här. Tackar! Och någon som riftade i närheten, va? Ja. Jag han har mycket ara. Jag letar efter rift, men jag ser inga. Jag har 200 ara. Okej. Okay. Han har på 50. Du får 70. Tack, nu har jag 20. Hallå, Rexx! Nej, vi får väl löpa, eller finns det någon bil kanske? Bilar finnas, tycker jag. Eller? Men... i och för sig, jag har launchpad också i värsta fall. Det brukar finnas riftar där, va? Den här lilla sjön. Där är den sista, ja. Jag tror vi får springa. Jag tror med det. Let's cub. Let's cub to the beach. Ska vi dra förbi där och hoppas på att det finns en... Ja, gör det. Det brukar vara många där alltså. Ja, annars ska vi bara launchpad därifrån. Välkommen tillbaka, Kier. Om vi hade en launchpad. Här har en guldbolt också, vid poolen. Oh! Edvin Sekovic, tack så mycket för din sök. Kung är du, min bror. Hej Joel och hej Alexander. Joel. Ha? Alexander. Sade jag att jag inte crashade av digen längre. Och välkommen i kolla. Ja. Här ligger till på. Paus, nice. Det. Ha det gott, jag är kung du borde hoppas streama gick bra, man. Kan du ta bandagen, eller? Jag tar den guldbolten. Aha, okej. Eller vill du... Ah, jag tror du... Det. Jag kan inte ta bandagen, jag skiter dem. Jag det finns minus. Tre rifts. Oj då. En till var och en. Jajamän. Ska vi rakt in mot dust eller ska vi typ... Ja, om det är folk typ här utanför kan vi ta dem. Fast inte för långt ut.
Let's go. To the beach, beach. Vi är en bit bort JAS, så att du vet. Yes, det är folk in i Salty vid macken. 3-4 stycken. Okej, ska vi ta dem? Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag också. Det är folk vid vänster också. En är ganska close. Vid det här... Sura mina klingespår. Han är så låg alltså. Oh jävlar! Knockat. Det är en till vänster också. Nej, en någonstans i Salty, någonstans med. Kan någon komma och bygga? Jag har inga material. Ah, han är klart. Underlist. Hur länge streamar jag? Ingen aning. Vad fan, Joel? Men herregud, Joel. Ja, absolut, Joel. Det lägger så. Jag brukar köra ungefär en gång i veckan. Han ser dig, mannen. Ja, det kommer till team här. Från det här lilla huset på utkanten. Ser honom där typ. Han springer uppåt mot dig nu i ryggen. Från höger, höger. Åh, nu kommer det åtta mig som är. No! Klamydia. Över oss med. Klamydia snipade mig. Klamydia. Vilka jäkla namn du blir alltså. Han till höger dog, Joel. Det knockade han. De är över oss precis. Ja, där ja. Jag meddar nu. Ja, hej då. Bakom oss. En bit bort också, vid macken. Ja, jag ser dem. Oj, kanske ska jag skjuta med shotgun på det hållet. De är borta vid Vita huset med. Ja, nice, mannen! Akta Vita huset och sen måste vi springa typ. Så har jag skott, Joel. Ja, det är ett sjukt. Vi tar launchen eller? Ja. Ja, fortfarande. Vi Vita huset, 2 stycken. Ja, de är döda då. Den är bakom dig, under dig. Det är 2 här. Nej, här är vi mig. Snyggt! Bygg i Jag har en launchpad, tror jag. Ja, nice, jag också. Så vi hinner. Ja, 10 sekunder. Vi hinner loota också. Har du någon meds eller någon? Nej, en min. Här ligger mer minus, jag bara plockar med skiten så drar vi. Jag har 10 minus nu. Åh jävlar. Jag bygger här. Japp. Du har ingen kaos eller någonting? Jag får kolla sen. Ja. Vi blir inte segare i stormen, eller den här, nej. Nej. Jag har ingen cozy, sådär. Okej. Jag droppar en mini. Ladda om allting. Uff! Jag har 3 launchpad, vill du ha en? Nice, Rixi. Ja, jag kan ta en. Thank you. De lyfter förmodligen vid huvudet, än är. Ja, förmodligen. Vi chillar här inne bara en sväng då. Tills de flyger förbi, för annars landar de på oss. Ser lugnt ut, det ligger allt möjligt här. Bandage och slurp och minis. Det är folk nere vid vattnet, 300-320 typ. Stuntar de, heala först. Vadå? Jag tar slurpen, ja. Vi kan launcha in i zonen sen. Ja, absolut. Vi väntar. De är 2 där i alla fall, minst. Yes. Jag tar med bandage ut ifall det behövs. Jag tror de faktiskt inte honom, eller? Nej, han sköt mot mig.
träffade en av dem. Där han låg. Nej, så missade. Ska de köra? Ja. En till vänster med, så de är tre. Släppa kör. Nej, så missade jag precis. En kvar här. Vart sista? BOOM BABY! Förlåt för jag bara rushar sådär. Nej, det är hur lugnt som helst. Vi löste ju det. Det här ligger en heavy sniper om du vill ha. Jag hittade den precis. Ja. Slår upp här, jag tar den ja. Gjört. Fan, skit i diggen, ta med mig bandage istället. Värt att ha det. Jag dricker bara en mini här, ja det gör det. Jag har 10 på mig. Ja, och jag har 15 bandage också. Nice. Fortfarande en launchpad. Du är också med. En launchpad eller? Ja, nice. Frågan är vad vi ska hitta på för att vi vill ju inte springa i vattnet. Nej. Jag tror det är folk west uppe på det berget. Joel, är det inte fröjd att kolla på när vi spelar? Jo, det är... Nästan 20 kills. Det är värsta partiet här. Glider på en räkmacka deluxe alltså. Jajamän. Hashtag JAS-slakt. Bo! Jag har faktiskt 8 kills. Ja, det är inte dåligt det heller. Det är bara en ifrån. Plus det är det skjortar skor. Vi tar de sista 7 då. Yes. Hittade du några mats i, på dem du lootade? Hur mycket har du? 3, 600, 700. Jag kan ta på det här, så har vi lika mycket. Ja. Jag har 803. Uppe i berget. Träffar igen. Håsar igen. Snyggt. Träffar dig istället. Var de kvar eller? Ja, de är kvar. Nej. Uppe. Ska vi launcha en zon? Vi kan chilla, det är 40 sekunder kvar. Han launchar hit. Du vet, jag sköt sönder den så de inte kunde... Jag ser. Jag ser fan. Han är vit. Passa de andra, de skjuter som fasen nu. Aj, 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 vad ont det gör. Han är jättelåg där borta. Jag vet jag också, jag har 6 HP. Åh nej, alltså de har så mycket jävla skit hela tiden. Knockade han bakom oss. Nu kommer stormen också. Ska vi launcha? Ja. Jag kommer bli dödad i luften alltså. Du är inte i zonen, Regan, va? De tog Porto Rift, de är inte där. Knockade en på, som sköt på dig. Snyggt. Han tog min launchpad. Han pushade dig. Alltså jag träffar ingen skott på honom. Jag knockade han. Grymt. Är det fler här? Nej, jag ser en i stormen tror jag. Vi låter han blöda. Åh, fy! Vad hektiskt. Ja. Riktigt bra spelat. Ta droppet nära dig ifall om det finns märket till. De är där. Vad fan heter det?
Perfect. Factory. Ja, precis. Oj. Åh! Oh. Hur? De dog av trap. 11 kills och du 8 kills. What the fudge? Den var för dig, Johan. Det var bra. Vilka jävla sjuka games vi har haft. Ja, det var riktigt. Alltså, what? Oh. Vad fan hände?